kan prioriteringar. Du säger att du vill satsa på skolan. Ja, men det vill alla andra. Du bara kopiera våra förslag och vi satsar på skolan. Vi vill satsa på ungdomarna. Ja, men det vill alla andra. Du bara kopiera våra förslag. Så skulle man också kunna argumentera. Men det där, Marie Kjergi, en sån argumentation, det är inte seriöst. Och det vet väljarna om. Mm. Jag vill bara säga det. Maria Kjergi, varsågod. Ja, jag heter Maria. För ni säger, alltså du säger ofta Marie. Och Maria Kjergi. Maria Kjergi. Maria Kjergi, varsågod. Maria Kjergi. Maria Kjergi. Maria Kjergi. Maria Kjergi. Ja. Maria Kjergi, varsågod. Ja, jag heter Maria. För ni säger, alltså du säger ofta Marie.